Om du vill köpa FIFA coins eller FIFA points, går du in på fifacoinzone.com. Jag lämnar länk i beskrivningen. Och glöm inte att använda min rabattkod Ludde, så får du 5% rabatt. Tja grabbar, välkommen till en packöppning. Det var ett tag sedan på min FIFA Ludde YouTube sen jag gjorde en packöppning. Och ja, jag tycker att vi kör igång med 25k-packen. Innan vill jag bara säga att min första video på mina Simons kanal är ute, så att jag kommer lämna länk i beskrivningen till videon. Så får ni gå och kolla på den om ni redan inte gjort det. Vi har typ 1002. Oj, nu öppnar jag fel pack, fan. Tror jag, ja. Men vi har typ 1000, vad heter det? 1000 viewers. Så att det skulle vara nice om ni går in och kollar på den. Men nu drar vi igång med första 25k-packet. Och i första packet så får vi det Guzman. Han är inte bra, inte han heller och inte han heller. Andra packet nu då. Kom igen. Antonio Griezmann, han ger oss en kassere, så det är ju inte bra. Isaksson är ju inte heller bra, va, men ja, blind. Och ja, de här packen var ju, eller det här packet var ju helt åt helvete. Och som ni ser har jag ju ganska mycket coins, så det var ju för att jag jag snabbsålde, jag råkade sälja min Messi. Jävla klantig här, alltså, jag råkade sälja Messi. Ja, nu får vi Sturridge, det är bästa spelen hittills. Vad går han för nu? Går han för något roligt nu för tiden? Ja, 4K, det är 50. Ja, okej ändå, Sturridge, det är väl okej, jag skickar inte klubben. Okej, jag ser någon i slutet och det är Miroslav Klose. Vad ska vi köra nu då? Jag tycker vi tar och... Kolla bort! Så kollar vi och så ser vi Oxlade-Chamberlain och så får vi Ola Toivonen. Han är ju inte bra. Men den här grabben, han är bra. Sessejong, jag minns när jag använde han på FIFA 14, tror jag att det var. Han var riktigt sjuk faktiskt, jag tänkte skicka den till klubben. Payet transfer. Går han för någonting eller? 900. Han är flyttat till, vad är det där? Nej, det är inte Newcastle, det är West Ham. West Ham är det. Och så får vi inte den riktiga James. Någon mer Debussy. Ja, det här packet var inte så bra direkt. Kom igen nu då. Vem är det där? Grym pace. Vänta, jag känner igen honom. Han måste vara extinkt. Nej. Oh shit. Den där grabben ser ju bra ut. Han är ju blivit transferred. 92 pace. 72 skott. Shit, han såg ju bra ut. Han tänker vi skicka till klubben. Och ja, han ska jag nog testa i någon, vet du det, i någon match. För han såg ju riktigt sjuk ut. Såg ut som nya Lacazette typ. Och här får vi Campbell, men han är ju inte transferred, eller? Tror inte det. Och som sagt, kom ihåg att kolla på mina Simons video som jag, oh shit, som jag kommer länka i beskrivningen. Det är liksom en, Kressman bra. Men det är liksom som en overview, eller vad man ska säga, som jag och, som är på vår kanal. Det är liksom en kanal, ett kanalintro, skulle man kunna säga. Det är vad vår kanal kommer handla om och sånt där, så att jag bara går in och kolla på en, lämna like. Skulle det vara schysst, men ja, verkar inte få något bra i de här paketen. Kom igen då, vi drar en, ett selfie pack. Kom igen. Jag tror det är lite för sent nu, va? Ja, det var lite för sent. Jag tabbade mig. Och vi får ingen bra. Jo, Origi transferred. Shit. Vad går för? Ja, ingen mycket, men Origi transferred. Han ser bra ut. Liverpool. Origi transferred. Vi skickar inte klubben och nu så tar vi ett selfie pack, tycker jag. Kom igen nu då. Ge mig någonting bra nu. Kom igen. Nine Golan, skojar med mig. Oh, Royce. Marco Royce, bästa spelare hittills. 7-17 kan han gå för typ 12. Ja, ah, det är okej ändå. Marco Royce, jag tycker vi skickar inte klubben för vi har inte han. Så att, okej, okay, det var en okej spelare ändå. Och nu har vi två packs kvar. Vi kollar på den här och på det sista kollar vi också, fast nu så, vad heter den, skippar vi inte. Nu kollar vi på hela. Sista packet, sen ska jag nog öppna några 15k-pack faktiskt, tror jag. Men vem får vi? Ja, vi får Moreno. Okej, vi öppnar några. Några till sådana här. Inte många du, men vi kan öppna ett par. Kom igen då, David Alaba. Give me something good. Oh, Shaglahoni. Va? Han är ju transfer, han är ju United.
EA har inte uppdaterat den, för han har flyttat till United. Konstigt. Och Kaká, legenden. Legenden, man, myten. Och så får vi Immobile. 9000 personer som prenumererade på mig när jag spelade FIFA 14 och körde Road to Dortmund. Minns ni hur dålig den där grabben var, eller? Jag minns min Road to Dortmund-serie FIFA 14. Jag kanske hade ungefär 1000 prenumeranter och Immobile. Han var så jävla dålig i den serien, så alltså, jag kommer ihåg det. Jag kommer ihåg det så väl. Okej, grabbar, de två sista packen nu för den här videon. Vi fick Royce, inte den bästa. Oh, han är transferred, men Royce är ju inte den bästa, men ja. Inte den sämsta heller direkt. Det är väl okej, han gick för typ 12-13k, så att det är väl ganska okej ändå. Men sista packen nu, grabbar. Tack för att ni tittade på den här videon. Skulle vi kunna ha 400 likes, skulle det vara nice. Inte för att jag fick så jättemånga bra i packs, men ja. Vi får ingen bra sista heller. Men tack för tittaren, grabbar. Vi hörs i nästa video. Hejdå.